så att man ser till att man har ljudlös på. Pressen avstängd. Det är en till där fan. Två av öronen. Hur bizarrt det är inte. Håller du koll på den högra då, sa du? Vänster, titta ner nu, den högra tittar upp. Vart var den högra? Är där eller? Sträck ut armarna igen. Ja, det fyller precis. Från kanten finns 5-10% utanför fingerspetsarna.